Baberg, först av allt hjärtligt lycka vi förra matchen. Tack för det. Jag kan säga känslan till att de yngre spelarna nu har vi tossat vi Halcher och vi Jens och akkurat de har tillkomna till yngre tider det misslyckas glädje. Ja, jag kör det. Vi då näck vi då pratar alla om det och länka till att Orange Master det fälla står nu 1-4 och gången Master det för. Kör det. Jag ser dock någon gå och få ett Master det hem då. Tänker så där. Nu ser jag bara Halcher och Jens att det är ganska jävast men titta vad några unga män som kan ta vi. Ja, helt säkert. Vi då öle Brian Hope. Vi kan skifta ut flera för utan att det bryter lie. Så här är gott folk. Men det är att till dem som spelar som Halcher i Borstor och Jens som har spelat i det är i Borstor kommande år. Det är mest det att till det flöjer som mot att Albert Lucas som kommande år. Ja, men det är ju så jag vill klara. Det blir helt säkert hit. Får bara en eka billiga bära och det klarar vi 100%. Hur svårt fira där? Det blir nog. Jag vet inte, då ska vi mötas. I kväll så blir det nog. En god bit tillsammans och kanske också dricker vi att vi. Tack för det, ännu för att lucka. Så tack för det.